Oh shit. Oh shit. Bloodraven. 182 meters. Yes. Thank me. Motherfucker. Okay, that's blood. That's blood raven for ya. Maybe some goddamn food. Aren't shit supposed to spawn here or what? Old school for this shit. Am I naive to think that there should be stuff in a house? Is this foolish of me? I hope not. Oh, I sincerely hope not. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh my god. I was killed. No, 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 no. Fuck that shit. I must have hit him. I must have hit him! Nu dödar du. Vad är han? Han är i hörnet där jag dog. Det är där, han! Skjut han! Vad är han? Han är... här. Mitten. Ta den. Yeah, come on bitch! Yeah, yeah, got you. Fick han i huvud och grejer. Skulle behöva... Han är en Alice Pack och grejer. Ja, han är med. Är han död förresten? M19, jag vet inte. Vänta, jag skjuter ett skott i huvudet på honom. Där, nu dog han. Så ja. Ja.
är kyrkan. Vänta, det är någon i kyrkan. Kom, vi tar han, har bara en yxa. Ja, jag har ingenting. Det är en man. Ja, bra. Var är han? Han är här inne. Ha, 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 ha. Han har en crowbar. Hitta mig, Niang! Mwahaha! Han där? Ja, vi springer mot fire station. I'm gonna get ya! Mot fire station? You're too slow. Det är där. You will succumb to me. Haha! Almost tricked. Är du efter oss? Mina kompisar kommer skjuta dig. Vi har sprungit förbi. Vi har sprungit sydväst. Mot bussen. Borka. Stanna. Gestand. Halt. Ni kommer bli dödade. No. Utilize. Jag är där. Nej, han springer framåt. Han kommer springa ut på höger. Ja. Du fick han. Mwahaha. No, no, ha, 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 ha. Crawl for me, crawl! Don't kill the blue storm. What the fuck? Oh god. Vänta, hjälp mig då! Men jag har ju fan ingen vapen! Men vad är det här? Men det här? Här, jag kan få ta här. Ja, jag kan i alla fall ligga nu. Shotgun, ska jag inte ha den där? Nej, för sig. Men jag springer till sjukhuset. Fan, det är ganska långt. Är det? Vi sprang ju skitlångt efter honom. Vi ska bli förbi hela förstaden och... Jag kan hugga ihjäl dig. Ja, jag har ändå inga bra grejer. Men vänta, kan du hugga ihjäl mig? Ja, det kan jag. Varför det? Jag vet inte. Nej, jag ska inte dö. Nej, jag ska jag hugga dig. Thank you.
Hey, can we be friends? Please, don't shoot me. I'm sorry. Leave! Be nice! Be nice! I'm not a bad guy. Fuck me. Don't shoot me, please, don't shoot me. I'm friendly. Sorry for shooting at you. Can we team up? Hey, can we team up? Please don't shoot me. Please, can we team up? I can help you. I have blood bags. Just go to the fire station. I can give you a blood bag. Okay, I will give you a blood bag. So long, sucker! Penis! Hey, nur mal so eine Frage, warum ist meine gesamte Ausrüstung weg? Weil du ein blöder Homo bist. Stopp! Ja, ich auch weil du Penis gesagt hast. Penis! Vagina? Danke für die Autos, ihr Idioten. Wow. Kein Problem.
truck, man. Fuck your truck. Yo. Aladdin, motherfucker. Aladdin, motherfucker. Allah Akbar. You ain't gonna find no shit for that truck. Heil Hitler. Hello? Hello? Ta mère. Am Arsch dieser Scheiß-Buggy-Server, ohne Spaß. Warum bei 20? Oma ist friendly, glaube ich.